10 sekunder kvar på perioden. Ska det bli någon sista möjlighet här så kommer den bli Malmö. Fredriksson tar sig in i zon. Har med sig Himelfarb och det är 2-2. Släkten är värst med 5 sekunder kvar av perioden så är det utjämnat 2-2. Erik Himmelfarb på direkt skottet ifrån Fredriksson. Ja, ett underbart anfall hela vägen från vinnartekningen i egen zon. Spelar sig ut, tar sig snabbt genom mittzon. Och just Himmelfarb, hur han sluktar hela tiden. Att den där pucken vill jag ha. Titta, han åker förbi en gubbe där ute. Han gör sig spelbar, han kan skjuta direkt. Passet från Stormer är också helt fantastiskt bra där. Att ge han möjligheten att trycka direkt. Och alltså fält han inte en chans där att gå från stolpe till stolpe. Han gjorde 21 matcher i Leksands tröjan, Erik Himmelfarb. 3 mål och 7 poäng då. Jadeland. Smart att utnyttja sargen där. Och Björk igen, breddar spelet, Jens Olsson släpper den till Himmelfarb. Ja, det är en god idé, det är Himmelfarb, för då är det 3-3. Han gör mål igen. Erik Himmelfarb, 3-3. Ja, nu ser vi att Malmö toppar upp laget. Det var inte länge sedan han var inne och sen kommer han in direkt igen. Får ett pass i farten där och hittar första krysset. Det är signifikativt målskytt alltså att ha sinnesnärvaro och inte bara att man har ett läge utan var finns luckorna. Ja, vi ska säga det. Det passar väl att göra det nu, för nu kan man ju lätt tro att det är ett hattrick för Himmelfarb, men så är inte fallet, för nu har man ändrat officiellt 2-1 målet till att det är Björn Svensson. Så det här är Himmelfarbs andra mål i matchen fram till 3-3 när han hittar första stolpen.